Gott folk, välkomna ska ni vara till en helt ny video här på min kanal. Jag tänkte jag måste bara prata lite om det här med rankade matcher, var på folk skriver eller säger någonting med i stil med ja, men det griniga är väl slut att spela då. Men ni har inte lyssnat, det är inte det jag menar. Jag tycker det är sjukt roligt. Jag spelade precis en match. Det gick sjukt bra. Det gick bra. 7 kills, varav 5 utav dem, 2 utav dem var free kills, de fick jag skjuta på avstånd. Någon satt och healade sniper i huvudet ner. Hela den här grejen. Men 5 utav dem, de var på samma nivå som jag. De spelade på samma sätt, de byggde på samma sätt. De aimade på samma sätt. Så de kan legit säga att de var ungefär likadana som jag. Så jag kämpar med dem en match. Så. Den sista snubben jag möter. Plikaboo eller något. Fan, inte Plikaboo, han vet jag om det är en svensk streamer. Inte han, än någon annan. Plikaboo tror jag han heter. Plikaboo. Skitsak samma. Han möter jag. Det var som att spela mot ett e-sportsproffs, gott folk. Jag hade inte en chans. Jag blev bortfintad. Bortfintad. Det var legit. Det var nog inte ens, jag kan tänka mig att det var nog inte ens roligt att spela mot mig för honom. Alltså det var nog inte roligt för honom heller. För att han var för bra för mig. Alltså. Ni måste förstå. Någon gång så blir det så här. Det här spelet är skoj. Men när man kämpar sig genom 20 minuter match. Och faktiskt dödar folk som är lika bra som jag själv. För att sedan möta. Ni vet den här snubben som. Han hade ägt upp mig i sömnen. Och jag tycker det är grymt att han eller hon är så bra. För att man har kämpat sig dit. Men det kan ju helt omöjligt vara roligt för den här människan att spela mot folk som är så dåliga som jag. Förstår ni vad jag menar? Så det är inte bara för min skull jag snackar om att vi ska ha rankat. Det är ju för alla skull. Jag menar, de som är sjukt bra och vill möta bra folk. Eller rättare sagt, de som är sjukt bra, de vill väl möta bra folk. De tycker det inte, det är inte roligt för dem att springa runt i lobby så. Ni vet, kötta folk, om man inte heter Ninja då, som måste kötta folk för att kunna få bra content i sin Twitch-kanal. Annars, jag kan tänka mig att de som streamar mycket och äger folk i brygga så, de kommer bli lite griniga ifall det kommer ranka. För helt plötsligt så måste de kämpa röven av sig. Nog för att de har kämpat röven av sig innan. Men då måste de verkligen slita och släpa med för att döda dem som är riktigt, riktigt bra. Men jag tror att även de skulle tycka det var bra med rankade matcher faktiskt. Sen har vi de här då som svarar, ja men förutom de som svarar, ja men spela inte om det är så jävla tråkigt. Som verkligen inte har fattat någonting vad jag har sagt. Sen har vi de här som skriver saker som till exempel. Vänta, jag ska bara ta den här rackaren. Sen har vi folk som då skriver saker som. Om det hade varit rankade lobbies, då hade det blivit som CSGO. Att då hade det blivit massa smurfkonton kors och tvärs. Och. Det förstår jag. Men jag tar hellre chansen att jag möter på ett smurfkonto inne i spelet. Någon gång. Hellre det än att jag alltid möter någon som är alldeles för duktig för mig. För det händer ju relativt ofta, gott folk. Det händer ju väldigt ofta att jag möter folk som är, du vet, som spelar en helt annan liga än vad jag gör. Jag tar hellre den chansen faktiskt att jag möter någon då och då som är bättre än mig. Än att jag gör det hela tiden. Jag vill kunna få den. Jag förstår att det är många som vill ha den känslan att man ska kunna vinna matcher liksom. Kom det någon nu under här eller? Nej. För det jag menar är att. Ja, och då är det så många som säger, men kämpa då, slit och träna så att du blir bra. Ja, men ja, absolut, men jag har ju inte den tiden. Grejen är att jag har ju jobb. Jag har ju 3 YouTube-kanaler att sköta. Jag har, ni vet, sambo, lägenhet. Jag har saker att sköta. Jag går ju inte i skolan och bara sitter hemma och gibbar utan liksom att göra någonting. Hade jag gjort det? Det gjorde jag ju förr i tiden. Då spelade jag ju CS. Då hade jag ju bara skolan att tänka på. Ingen flickvän, ingen jobb. Jag hade jobb också på helgerna, men på vardagarna så var det bara skola liksom. Då blev man helt okej på CS och då snackar vi 20 år sedan, gott folk.
20 år sedan. CSGO. Nej, inte CSGO. Vi snackar om CS 1.6. Hette det CSGO då med? CSGO. Jag för mig att det bara hette Counter-Strike back in the days. Counter-Strike 1.6. Då kommer någon med en... Det lät som att det var någon med en sån här ny driftsport. Det lät som att det var någon med en driftsport. Ah, skitsamma. Förstår ni vad jag menar? Titta nu på mig och så tänker ni... det som Whippet har sagt här. Låter något utav detta liksom rimligt? Låter inget utav detta rimligt? För all del, skriv en kommentar. Men låter någonting rimligt så skriv jättegärna en kommentar. Oh, tack. Skriv jättegärna en kommentar om det också. För jag tycker ändå att det låter hyfsat rimligt att lägga... det måste ju gynna... Alltså förstår du vad jag menar? Det måste ju gynna mer än att... Än det skadar att ha rankade matcher. Eller? Eller är jag helt fel ute och cykla? Jag förstår inte. Jag fattar inte. Jag menar, och grejen är att jag är långt ifrån ensam och vill ha rankade matcher när det kommer. Det är ju inte bara dåligt folk som jag som vill ha rankade matcher. Det är ju bra folk också. Jag vet ju att Dominate till exempel, som ni säkerligen vet om det är på... han streamar mest på Twitch. Jäklar vad långt de här... Fuck. Vad de här har spridit sig långt nu, de här sprickorna i backen. Men han vill ju också ha rankade matcher. För jag menar, han går in i en lobby och äger upp allt och alla. Det är inte så roligt för han. Förstår du vad jag menar? Han vill ha rankade. Åh. Det var inte ens mig ni sköt. Men. Jag trodde de var med varandra först. Att de spelade. Gud hjälp mig. Kan jag bara få den här killen? Han sköt sig själv, gott folk. Han sköt sig själv. Hjälp mig. Ah, så störande. Jag vill ju ha den killen. Vad fan. Och så hade han ingen med RPG-skott eller? Den här människan som är här framme här. Var det han som träffade mig? Nej. Pika då. För jag tror inte att den här människan är speciellt bra. Han skulle behöva vara i en sån här rankad lobby. Jag tror inte att han vet att jag har pushat nu. Fucking... Drog iväg en granat rätt i ansiktet på mig. Som sagt, den här människan skulle behöva... Nu är inte, som sagt, jag är inte bra. Men det var definitivt inte den här människan. Man ser ganska fort på folk om de är bra eller inte. Den människan som jag mötte där... som dog på grund av... hon sprängde sig själv med granat i det. Hon var ju bättre än den här människan. Var hon bättre än mig? Ja, jag vet inte. Kanske, eventuellt. Nu råkar hon spränga sig själv. Så jag hann inte riktigt se det. Men hon var i alla fall i samma liga som mig. Tror jag. Jag undrar om hon sprängde sig själv för att jag satte upp en vägg. Var det så att jag satte upp en vägg? Kolla här! Kolla här! Jag får hicka. Random hicka. Det är den bästa jag kan. Kolla här som det har spridit sig. Det här kommer bli sjukt intressant att se vad som händer i säsong 8 alltså. Den har ändå spridit sig. Ni vet, här borta. Wow! Det kommer bli interesting, gott folk. Interesting! Jag vet att jag droppade en lila digel förut. Jag vill inte ha den.
var nerfat den, den är inte lika bra längre. Jag vill hellre ha möjligheten att kunna snipra med min hunting rifle. För att digelen ska vara bra så måste man ju liksom träffa med den och så helst av allt headshots. Det var ju den lilla, det var ju det lilla kruxet om man måste träffa dem. Nej, jag tror inte att hon med fotbollsskinnet var bättre än mig faktiskt. Jag fick in så mycket träffa på henne. Hade inte hon sprängt sig själv där så hade hon ju dött. Hon var lågt, hon var mycket skadad. Var det en Ice King jag såg där borta? Och någon annan. Nu får den Ice Kingen stryk där. Jesus Christ. Jesus Christ! Varför är vi bara 12 pers kvar? Boom! Ah! Det kunde ha varit ett snyggt random skott mot människan. Någon vacker dag så hade jag träffat sånt random skott. Nej, nu dog hon. Han. Ja, rip. Åh nej, shit. Jag har ju en rift. Jag hade kunnat rifta på dem. Vad dum jag är. Tänkte jag inte alls på faktiskt skott folk. Åh, hon fick inte med sig mycket. Eller så stannar hon kvar i stormen. Nej, där är du. Fucking. Nu har ju jag rift. Nu kan jag ju gitta ifall det skulle vara så. Fan, den här människan verkade vara lite bättre än de andra jag mötte då. Eller här, den här lobbyn i alla fall. Hon har en heavy. Det här tycker jag inte om. Gillar inte granatkastare alltså. Jag gör inte det. Jag gillar inte att hålla i dem. Jag gillar inte att möta dem. Frågan är om inte hon vet att jag gittar nu. Det måste hon veta. Hon sitter kvar i sin lilla boden. Ah, ja. Där sprang du. Jag såg dig. Sluta. Nej, så sköt jag min egen byggnad. Är jag god i hela huvudet eller? Ajajaj. Vi träffar den där. Whippet, han träffar den. Inte det här, utan. Mr. Satan. Jag vill ha din heavy. Vart är din heavy? Där är den. Mr. Heavy. Mr. Heavy. Whoop, whoop. Heavy är nice. Jag gillar sniper, silence sniper dock bättre. Ja. Jag behöver inte prata om det där. Vi behöver inte prata om det som hände där, gott folk. Okej? Okay. Apropå rankade lobbies. Jag tror att den människan skulle vilja ha haft en rankad lobby.
Nej, men alltså, legit, har ni orkat kolla så här långt så är det inte så att jag menar... Jag vill inte sitta här och ranta och vara sur och grinig, för det är jag verkligen inte. Verkligen inte. Men jag hoppas att ni förstår vad jag menar. Dags att jaga. Eller? Det finns ingen mening med att jaga ut där, för det är inte ens i cirkeln. Vi kan gå in och sätta oss här då. Där tar vi en paus. Jajebula, som ni ser nu så träffar jag henne för 150 och hon träffade mig för 90 typ ish där. Jag tog massa mer skada än vad jag trodde jag gjorde och därför kommer jag säga någonting nu som inte stämmer. Jag trodde inte att jag fick hennes 50 HP när jag dödade henne. Det fick jag, gott folk. Jag tittade på avsnittet efteråt och såg att jag fick det. Okej, bra. Ah, så fick jag inte den. Gott folk, jag fick inte den. Jag fick inte den där, gott folk. Vi träffar varandra samtidigt. Sjukt irriterande. Sjukt irriterande. Vi träffade varandra samtidigt så jag fick inte hennes liv. Vad som händer? Minecraft boy! Det är ingen fara. Jag har också varit Minecraft boy länge, kan jag säga. Minecraft boy skulle också vilja ha en rankad lobby. Den här människan också, tror jag. I think so. Varför strejfar hon åt ett håll och sen bara slutar? Anywhere. Gott folk, återigen. Jag glömde att lämna fet tumme upp förresten. Men återigen, jag... Det är inte så att jag... Alltså, förstår ni? Det här avslutet... Gott folk, det här avslutet här... Det här avslutet... Förklarar hela den här lilla mini-ranten jag hade i hela videon här. Exakt det här avslutet förklarar allting. Hon eller han... Och jag borde inte vara i samma lobby. Och om det är så att man hamnar det i så någon gång så är det okej. Okay. Men det här händer mig varje dag. Hela tiden att jag hamnar med folk som är 3 gånger så bra som jag. Förlåt om det låter som att jag klagar, men jag gör egentligen inte det. Jag vill komma med förslag. Jag hoppas ni tyckte om videon. Glöm inte att lämna en fet tumme upp, kommentera, prenumerera och använd mig som supporter i supportkoden. Det hjälper mer än vad ni anar. Ha det gött nu. Hej då.